med stor ära och förbehåll jag axlar manteln från Anders Duval, Georg Rydberg, Jarl Kulle, Margareta Krook, Jan Malmsjö, Ulf Lundell och de andra. Och ikväll ska ikväll så är den här trädgården som kansen. Och jag ska läsa in det nya gamla året ska ut och det nya ska in. Och det gör man bäst med nyårsklockan av en herre som heter Alfred Tennyson. Så, nu vill jag att det ska vara tystnad och vördnad. För det är en stor sak detta. Nu börjar jag! Ring klocka! Ring! I bistra nyårsnatten mot rym... En gång till bara, jag fick inte ring klocka. Hörde du, Pekka, vad sysslar du med? Är det Gunde med? Och slutar på det. Gunde! Men nu ska jag läsa. Okej, tack för ditt stöd, Gunde. Jag lutar. Du känner att det är... Du skriker i mitt... Du känner att det är hela tiden med dig. Nyårsklockan av Alfred Tinnitus. Ring klocka, ring. Ring klocka, ring. Ring, och så är det där ett litet kommatecken. Det betyder att du är tyst. Ring. Du kan tänka kommatecknet. Men tänka kommatecknet, kan jag inte läsa. Klocka, kommatecken, ring. Fast du säger aldrig kommatecknet. Du säger ring. Klocka, ring. I bistra nyårsnatten. Ja, ett ögonblick. Ja, och så vidare, ja. Ring kommatecken, klocka, kommatecken. Nej. Ring i bistra nyårsnatten. Följ mig nu. Ja. Ring. Ring. Klocka. Klocka. Ring. Ring. I bistra nyårsnatten. I bistra nyårsnatten. Mot, och så tänker du. Du måste, ja, du måste tänka. Okay. Det är på Skansen. Ja, men det kan väl inte vara. Det är massa... Jag har ställs på dig. Det har jag väl inte heller. Hur ska jag kunna höra med en sån mössa som jag kullar alla? Du får ha fantasi. Nej, men det kan jag inte ha. Det är inga djur här. Du tar väl det på Skansen början. Finns det djur. Ja, nu ja. Nej, nu fick jag mikrofon. Nu börjar jag. Ja. Ring klocka. Ring. Klocka ring. I bistra nyårsnatten. Mot rymdens norrskensky och markens snö. Hör du, Gunde? Varför är det norrskensky? Är det någon matsås eller någonting? Nej, du får tänk på glittrande vatten och sjö som man har i dalarna. Det gamla året lägger sig att dö. Nej, men nu blir jag ledsen när folk dör och sånta saker. Vad fan. Jag ger upp. Vi kör några raketer istället. Vi räknar ner från 10. 10. 9.